Mä juin sama. Semre sikke muonis. Uitin. Reve ja fatta. Ani rälläkkä. Niin kukuna medan ja borraso. Vessaden där enda lite så går det lite lättare den är ganska ovast det har tagit i några tillfällen jag var här för fyra dagar eller är det fem dagar på måndag. Tjockt det så vet jag att hinner man idag. Det är sån här man inte borde det. Nej, det är väl snö bara. Hjälper nu om man får några hål borrar. Det är enklare att hacka sen vis. Se om ni får västen där. Behöver ni nog filma hela tiden? Farinno donar de där grejorna hastigt nu i kikken. Får man annars hål. Det är ju bara... Eller sån här hacka. Det är ju bara att ta den. Får inte tida sönder den där slangen. Siivit. Tää börjar. Jag håller på att bärga tranan sving ur isen. Nu får det igen. Här är lite tunnare här ute. Ja, men det far fast 4:30. Mä borran sen. Tää on lite. Vad sa du? Nää, vi gick bara. Det. Åtminstone. Jep. Ja, jag kan ringa. Må. Tuun. Ja rikit fittit då. Mycket sämre än muonis. Jävla happa. Rönt man inte. Oj. Kommer åt och hacka.